Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om naturkunskap och vad det är för någonting. Jag kommer också försöka förklara varför naturkunskap är så viktigt att lära sig. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad gymnasielärare och jag kommer som vanligt avsluta den här föreläsningen med mina källor. Men låt oss börja med frågan, vad är naturkunskap? Ja, man skulle kunna argumentera för att det är i princip allt. Därför att i naturkunskap så ingår det ämnen som kemi, fysik och biologi. Och det här är väldigt stora ämnen. Det är många saker som ingår. Så jag tänkte nu att vi skulle gå in och titta lite närmare på vad som ingår från de olika ämnena. Så att det blir mer tydligt. Men ja, i naturkunskap så ingår allting från Big Bang fram till idag. Det ingår saker som vår art, alla arter på planeten, skog, hav, jordbruk, fiske. Det ingår allt det här med det periodiska systemet och alla ämnen på planeten, hur de fungerar och ja, alla naturens lagar och krafter. Det är allt ifrån liksom kärnkraft, vindkraft, solkraft till hävstångseffekten och så vidare. Så att det är väldigt mycket. Och därför blir det lättare om vi går in och tittar på de olika ämnena och vad som kommer därifrån. Så låt oss börja med att titta på biologi. Här ingår det saker som vår art och vad som kännetecknar den och hur den har utvecklats rent evolutionärt genom historien fram till idag. Men också spekulationer som sagt vad som eventuellt kan hända i framtiden. Men det ingår också alla andra arter på planeten. Och redan här kan man förstå hur stort naturkunskapen faktiskt är. Därför att på vår planet finns det miljontals olika arter. Och dessutom så ingår det i biologi vad som kännetecknar de här arterna och hur man kan kategorisera de här arterna på lite olika sätt för att det ska bli mer övergripligt. Men det ingår också hur de här arterna samspelar med varandra i det vi skulle kalla för ekosystem. Det ingår också som sagt vad som utgör ett ekosystem och hur man också kan förstöra ett sånt här ekosystem. Exempelvis genom att plantera in andra arter som inte passar riktigt in i det. Eller att man bygger typ stora fabriker och bara kör massor med miljöförstöring. Men vi kommer lite mer in på det senare. Men det ingår också saker som vårt jordbruk. Vad har vi för jordartstyper? Vilka är mest näringsrika? Vad krävs för att ett bra jordbruk ska fungera? Hur är det ekologiskt och hållbart? Och hur ser det ut idag? Det ingår också saker som skogen. Hur mycket av världen täcks av skog? Vilka olika skogstyper finns det? Vad kännetecknar dem? Vatten, samma sak där. Hur mycket av världen täcks av vatten? Vad är vattnets kretslopp för någonting? Hur fungerar det? Ämnet vatten, vad består det av? Hur kommer tillgången till vatten att eventuellt se ut i framtiden? Hur ser det ut just nu? Samma sak med fiske. Så att när man tittar bara på ämnet biologi i naturkunskapen så förstår man att det är ganska mycket saker som ingår. Och därför när man har naturkunskap i skolan så måste man komprimera det här gigantiska innehållet på ett bra sätt. Så att man hinner med det under kursens gång. Det ingår också exempelvis från biologin vår planets resurser och hur de används. Vad resursbrist är för någonting. Det ingår saker som exempelvis metaller och mineraler. Det ingår också saker som miljöförstöring. Hur omfattande den är, vad den beror på, vilka konsekvenser det kan få i framtiden. Men också saker som genetik, det här med celler, celldelning, DNA, RNA och så vidare. Mikroorganismer. Det ingår också vår egen kropp, hur den fungerar, vad den består av, vilka olika delar den har, hur de här delarna samspelar med varann
Också saker som träning, kost, vad stoppar vi i våra kroppar, hur fungerar det, vad behöver våra kroppar för att fungera optimalt. Också saker som exempelvis det här med droger, sömn med mera. Plus sex och samlevnad förstås. Hehe. Nu tycker jag att vi går vidare med ämnet fysik. Som sagt, när man läser naturkunskapen på gymnasiet så är det väldigt mycket fokus på biologi men också lite grann på kemi. Det ämne som ingår minst i den mixen som är naturkunskap så är det faktiskt fysik. Det är för att ja, det ingår lite grann om naturens lagar och regler, men det är inte som på grundskolan där man går igenom hur man ska lyfta saker för att få ut olika krafter, utan det är mer fokus på exempelvis det här med energikällor. Så i naturkunskapen, om man har den på gymnasiet, den kursen jag själv kommer ha 1B, så är det mer att man ska gå igenom vad kärnkraft är, hur fungerar ett kärnkraftverk, hur ser kärnkraftverkens historia ut, vilka följder kan det få för miljön, så vilka liksom fördelar och nackdelar har kärnkraften just nu, men också eventuellt i framtiden. Fusion, fission och så vidare. Det ingår också saker då som exempelvis solkraft, vindkraft, vågkraft, geotermisk energi, biobränslen och så vidare. Därför att när man läser naturkunskap 1B så är det väldigt mycket fokus på det här med miljö och hållbarhet. Och därför blir det logiskt att koppla samman de här områdena. Därför att då får vi in det här med både kemi, alltså hur rent fysiskt de här sakerna fungerar. Alltså det här med atomer, kärnklyvning, uran och så vidare. Men man får också in den här miljöaspekten och hur det här hänger ihop med saker som exempelvis ekosystem för fåglar, fiskar och så vidare. Så att just i och med att man har fokus på miljön så binder det här samman de här olika ämnena, alltså kemi, fysik och biologi. För fysik handlar ju om hur olika krafter samspelar med varann, påverkas och påverkar oss. Så på så sätt ingår även fysik. Men det är inte så här som i grundskolan att man håller på med kilowatt och wattimmar så jättemycket eller hur man ska räkna ut det. Utan det är mer fokus som sagt på det här med just energi. När det gäller kemi så är det en hel del saker som ingår i naturkunskapen på gymnasiet. Bland annat det här med atomer, olika typer av kemiska processer. Och vad är egentligen en atom? Hur fungerar det? Det här med neutroner, protoner, elektroner och så vidare. Valensskal. Positiva, negativa. Men också hur olika ämnen uppstår, tillverkas och används. Och återigen så är det därför lätt att koppla ihop saker som det här med olja. Därför att det blir både då att det kommer in genom fysik, biologi, hur det påverkar miljön, men också att man kan använda olja till att göra exempelvis saker som asfalt, plast och så vidare. Det här med att man stoppar råolja i ett raffinaderi för att helt enkelt få ut olika typer av material som kan användas på olika sätt. Men det är också det här med kol. Kolets kretslopp kan man prata om då, men man kan också prata om den miljömässiga kostnaden av att använda kol och vad som händer när man faktiskt förbränner kol, alltså att det bildas då koldioxid som går upp i atmosfären och på så sätt ligger kvar i atmosfären i minst 30 år och vad det kan eventuellt få för konsekvenser i framtiden. Och varför är då alla de här sakerna som jag har pratat om viktiga? Jo, dels därför att de berättar hur vi människor faktiskt är och fungerar, rent biologiskt om inte annat. Men man tar ju upp då saker som kost, träning, sömn, olika rörelser och hur de påverkar kroppen, vad vi bör få i oss för att fungera optimalt. Och jag hoppas att du personligen kan förstå varför just de här sakerna är viktiga att lära sig. Det är för att vi ska väl funka på ett bra sätt i den värld vi befinner oss. Dessutom så berättar
naturkunskapen vilken roll vi har i förhållande till andra arter och till världen vi befinner oss i. Och hur olika saker påverkar oss och hur vi i sin tur påverkar dem. I och med att man pratar ju om det här med ekologiskt fotavtryck, det här med att hålla på med hållbarhet, ekosystem, skogarna, jordbruket. Det handlar ju om att ta hand om vår planet på förhoppningsvis ett bra och hållbart sätt. Så att vi kan fortsätta ta hand om den här planeten i framtiden. Om du inte kan se någon vinst i det, ja då tycker jag personligen faktiskt synd om dig. Det är för att vi ska väl leva på den här planeten och se till så att det blir bättre. Jag hoppas i alla fall att det är det mindsetet som de flesta människor har. Men man ska också vara medveten om att man i naturkunskapen också tittar bakåt. Man går igenom saker som vetenskapens betydelse rent historiskt, men också hur den appliceras idag och vilka sätt den kan eventuellt appliceras på i framtiden. Ta bara det här exemplet med kärnklyvning. När man har naturkunskap så går man igenom hur det här går till och hur det här används rent historiskt på lite olika sätt. Det positiva har väl blivit det här med kärnkraft. Att man kan producera väldigt stora mängder energi över en ganska lång tid. Och på så sätt så blir det mindre koldioxid i atmosfären, därför att annars har vi människor förlitat oss väldigt mycket på fossila bränslen som fortfarande än idag utgör 80% av världens totala energiproduktion och konsumtion. Men det har ju också använts till saker som exempelvis kärnvapen, där man istället producerar en väldigt stor mängd energi under väldigt kort tid och sprängdes under två japanska städer, Hiroshima och Nagasaki. Så naturkunskap handlar ju om väldigt många olika saker, men också hur man har fått fram den kunskapen. Alltså genom olika typer av experiment och hur man helt enkelt gör för att utveckla kunskap på ett så bra sätt som möjligt. Genom hypoteser, observationer och tester, och att de här kan genomföras igen med samma resultat. Tanken är ju att komma sanningen så nära som möjligt. Men man ska vara medveten om att den forskning som vi människor gör idag, de olika sakerna vi uppfinner, det kan användas antingen på ett bra sätt eller ett dåligt sätt. Och att det här är ganska subjektivt. Det vill säga det att det några anser är bra kommer andra anse är dåligt och tvärtom. Så hur kommer forskningen se ut i framtiden? Ja, i dagsläget så håller man ju på mycket med saker som exempelvis robotar. AI. Alltså artificiell intelligens. Och också rymden. Och det här är saker som förhoppningsvis kommer ingå i naturkunskapen i framtiden. Därför att vi människor håller på som sagt väldigt mycket idag med de här sakerna. Och de utgör en allt större del av våra liv. Men om vi bara kollar på forskningen idag så finns det många områden som man kan se som problematiska. Saker som det här med genteknik bland annat, stamceller, GMO, alltså genmodifierade organismer och så vidare. Därför att vi har fortfarande inte riktigt förstått allt gällande de här sakerna. Vi har inte ens förstått hur hjärnan funkar än riktigt. Därför att det är fortfarande så mycket mer vi kan lära oss. Om man jämför vår kunskap idag med hur den var för 50 år sedan så har vi lärt oss otroligt mycket mer. Dels om vår egen kropp och den funkar, men också hur andra saker på vår planet funkar. Men tanken är att vi ska lära oss mer och mer och mer, och inte bara om vår planet utan sen också förhoppningsvis om andra planeter och om universum. Och det är det som är naturkunskap.
Så jag hoppas under den här föreläsningen att du har lärt dig lite mer om naturkunskap. Och den källa jag använt mig av är i princip bara boken Naturkunskap 1b av Anders Henriksson. Men är det så att du har någon fråga och fundering så kan du alltid lämna en kommentar eller alltid skicka ett mail till mig, så lovar att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en bra dag. Ha det gott så länge. Hej!